Pettersson nu är motorbåt har köpt på 3 månaders avbetalning. Och båten han till Johanna har döpt och gjorde han på befallning. Och Pettersson stark är hemgjord och stark med rött och med aktersnurra. Med vimpel och flagg och där till en drag om Pettersson skulle plurra. Och motorn går med skäll och båten med propell och Pettersson är säll. Och går med en putell och så en lördagskväll tog Pettersson farväl och stack till sjöss med sin Johanna. Och motorn han puttra putt, plötte plött och Pettersson han höll i ratten. Johanna i ruffen tog sig en hutt och båten han tog in vatten. Johanna vart blek och hojta och skrek, du hjälp oss, vi går till botten. Men Pettersson han röt, har skopat ditt nöt och öst så att du får flotten. Och skopa fick och fatt och öste som besatt och skågorna så det spatt. Men skopa var för platsen tog och Pettersson satt och skrek med hjärteskatt, du måste offra plommon stope. I nästa sekund de stötte på grund så det ut i promen knaka. När Pettersson fick klia flinten en stund så sade han till sin maka, säg blunda ett slag för nu tänker jag klä av mig in på bara kroppen. Sen kliver jag i och sen ska du si så ledigt jag lyfter offen. Och just som han klev ur och ner i havets blör stack båten med ett sör liksom vid din figur. Johanna skrek, men hur ska motorn trampas ur om han ej stannar, är jag änka. Och Pettersson han dök och kallsupar slök och bad att han måtte skonas. De kom med en båt och sa, sicken gök han liknar profeten Jonas. Kring Petterssons kropp de gjorde en knop och sen de i land boxeran. I skjorta de gan och sen hem till stan per landsväg de transporteran. Och Pettersson han sa, var kan Johanna var i radio idag och efterlysa ska för båten var ju bra. Kärringa får jag ta tillbaks ifall de hittar påna. Och Gunna hon kom tillbaka förstås, för Pettersson har alltid otur. Men nu är det lugn att hon kan förmås bli med på den minsta rotur. Hon fått sig en knäck och har vart du skräckte knappt att hon sig förskvätta. Och Pettersson också är rädd för att gå och har bada efter detta. Och aldrig mer sin fot han sätter i en båt, för han har prövat på och nära på gick åt. Ifall att någon hans båt vill köpa kan han få, för Pettersson säljer extra billigt.